Nej. Jo. Hallå, han har skrivit till mig. Good morning, Moa. Just wanted to let you know that the shuttle found some unusual traffic and that has delayed us a bit. Pickup time is set for 9:45 a.m. Sorry for the inconvenience. I keep you posted. Fuck, okej. Ja. Tänk precis så här, klockan är nu 8:30 och den skulle hämta upp oss mellan 8:30 och 9:30. Men som ni precis hörde så är den delayed till 9:45. Så nu har vi proppat våra magar fulla. Vi ska vara redo då, men not today. Sånt här händer när man är ute och reser. Vi är i El Salvador. Som ni har sett, vi var här i en dag, två nätter. Idag ska vi åka vidare mot León i Nicaragua. Men ja, saker och ting blir inte alltid som man har tänkt. Med andra ord. Går du lägga oss igen då? Exakt. Ja, ni får följa med på fortsatt resa. Och hur allting sker. Man har grönsaker och ris, för de har inte så mycket vegetariskt på vissa ställen. Så nu har vi åkt ett par timmar och nu ska vi åka igen. Alla våra väskor inte in och skannat och nu får vi sätta oss i bilen igen. Nu åkte jag. Här trodde vi att vi skulle åka. Det visar sig att det tar 45 till en timme för dem att gå igenom alla pass. Och de stängde egentligen klockan 9, vi är här 8:55. Men de skulle nog lyckas göra det i alla fall. Men vi får sitta en timme till. Och det är så svettigt och så varmt och vi är hungriga och vi är trötta. Okej, en och en halv timme senare så har han, nej inte han, någon annan pass än. Och vi får gå in och åka iväg. Vart är vår grej? Alltså så, här har vi gjort talang, vi har spelat kort, vi har ätit. Titta här på passen. Han var bra. Då är det vi som har kommit till León! Party! Vi ska gå ut nu och upptäcka staden, så häng med! Här har vi då den stora katedralen som är väldigt vacker. Så, 2 minuter från där vi bor. Så öppnar de upp här. Det är på den här sidan. Så köper man biljett här. Antingen mellan 8:30 och 12 och sen har de paus mellan 12 och 2. Och sen 2 till 5 kan man gå på tur igen. Precis. Och då ska man upp, så upp på taket. Arriba. Här. Så vi ska gå in. It's been a hell of a ride.
to be dancing with you forever. You see through the storm and take me as I am. Baby, it's magic and you turn it up to me. Come here, cause I'm starving. Hold you for the night. Hold you for the night. Här bor vi då, på en gata. Jättefint hus. Och sen så här är gatan, så ser ni att det var katedralen som vi var vid igår. Running back from all the pain and fire.